Kraftverket i Bjurfors är en av 19 anläggningar i Umeälven som rinner genom Västerbottens län. Älvens djur- och växtliv har, som så många andra älvar, fått stå tillbaka för behovet av elkraft. Men med ny kunskap hoppas man kunna få till en livskraftig miljö för fiskar och andra arter. Det vi siktar mot är att återskapa en mer naturlig älv, givetvis. Vi vill inte skapa nya artificiella ekosystem, utan vi vill göra en anpassning av en miljöanpassning av vattenkraften som inte skedde på 50-60-talet då det byggdes ut. En tydlig negativ effekt av kraftverken är att de stänger fiskarnas vandringsvägar. Men med bättre syresättning i älven kan en naturlig miljö ändå efterliknas och stärka möjligheten till fortplantning. Då krävs att kraftbolagen går med på ett vattenflöde som aldrig stannar av. Och viljan att tänka miljömässigt har stärkts ordentligt på senare tid. Man kan säga att de sista 6, 7, 8 åren så har det gradvis ökats från säkert en nära nollnivå men till en väldigt, väldigt hög nivå. Det finns en helt annan medvetandehet i branschen, i bolagen, i våra ledningsfunktioner för bolagen om vikten av att faktiskt jobba aktivt med de här frågorna. Redan idag pågår 5 projekt i Umeälven. Bland annat så är man ledande i Europa inom erosionsforskning där de här utplacerade stenarna visar sig skydda mot isens verkningar på flodbankar och stränder. Men det behövs förstås mycket pengar då det krävs resurser även för tillströmmande bäckar då de ska rensas upp från vattenhinder och annat som byggdes under den tid då flottningen av timmer var vanligt. Jag tror att vi kan göra ganska mycket på 10 år. Men vi har ju 57 biflöden som behöver åtgärder. Och ska vi göra ett biflöde om året då är det 57 år. Så det är klart att det kommer att ta lite tid och vi behöver få upp lite fart.